När vi nu har pratat om pant i lös egendom så ska det ju faktiskt sägas att det är en relativt sett dålig säkerhet faktiskt. Och det har att göra med att lös egendom ofta i alla fall har en tendens att tappa i värde. Beroende på vad det är givetvis. Det finns ju lös egendom som faktiskt ökar i värde. Men jag vet inte vad jag ska ta som exempel, men en dator exempelvis, om man skulle lämna in den som säkerhet som pant i lös egendom, då kan man ju säga att datorn har ju inte ett värde som är bestående över tid. Eftersom när datorn blir äldre så minskar ju värdet på marknaden och på så sätt så minskar säkerheten. Då är det bra att det finns någonting som heter pant i fast egendom. För fast egendom, det har ett mer, i alla fall så har vi sett historiskt sett, så är det så att fast egendom har ett mer bestående värde än lös egendom. Därför så är ju då långivare som ska låna ut mycket pengar, är ju intresserade av att ha så hög säkerhet som möjligt. Och då är en pant i fast egendom att föredra framför pant i lös egendom. Regleras det här med pant i fast egendom i jordabalk, JB, och utsökningsbalk, UB? Man kan säga också där, som jag sagt innan, att det finns en definition i början av jordabalken som syftar till vad som menas med fast egendom. Och ni kan lära er mer om det i en separat lektion som handlar om fastighetsrätt. Upplåtelse då av panträtt i fast egendom uppstår på följande sätt. Och nu markerar jag lite viktiga begrepp här. Det första är inteckning. Fastighetsägaren ansöker om inteckning hos inskrivningsmyndigheten och det är Lantmäteriet. Och den här inteckningen regleras i 22 kapitlet jordabalk. Som bevis för inteckningen så ska man ha då ett pantbrev. Och idag så är det ett datapantbrev kallar vi det, när allting ska vara datoriserat. Och för pantbrevet, för att utfärda ett sådant här pantbrev, så betalar fastighetsägaren eller den som har lämnat fast egendom som pant en stämpelskatt motsvarande 2% av beloppet som man lånar. Eller rättare sagt 2% av beloppet för det nya pantbrevet. Är det så att man lånar till en villa på 2 miljoner och det redan finns pantbrev motsvarande 1 miljon, då behöver man bara nya pantbrev motsvarande 1 miljon och då betalar man alltså 2% på 1 miljon och inte på 2 miljoner. Och pantbrevet överlämnas idag då genom inskrivning av datapantbrevet i registret till borgenären, där man då i datapantbrevet reglerar eller definierar en borgenär. Och en pantförskrivning skrivs på skuldebrevet, alltså en hänvisning från skuldebrevet till att här finns ett pantbrev med någon borgenär som har alltså den här fasta egendomen som säkerhet för ett lån. Ja, om gäldenären inte kan betala sina skulder så kan då borgenären kräva att fastigheten säljs genom en så kallad exekutiv försäljning. En framtvingad försäljning. Och det här regleras främst i 12 kapitlet utsökningsbalk. Och olika borgenärer kan ha samma fasta egendom som säkerhet. Och då vill det till att man definierar en ordning som de här borgenärerna har rätt att få betalt vid den här exekutiva försäljningen. Då talar man om förmånsrätt, ett begrepp. Alltså någon har förmånsrätt före någon annan vid den här exekutiva försäljningen. Man kan säga här att först och främst, om det inte finns några andra parametrar att utgå ifrån vad gäller den här förmånsrätten, så är det den som
har det först utfärdade pantbrevet som har högst förmånsrätt. Sen finns det då parametrar som kan göra att någon i efterhand faktiskt får mer eller högre förmånsrätt än som har ett tidigare utfärdat pantbrev. Och det är exempelvis vid skillnad på bottenlån och topplån. Ett bottenlån har generellt sett, och det här kan man lära sig mer om när man ska, eller måste man lära sig mer om när man ska köpa fastigheter. Ett bottenlån har en högre förmånsrätt än topplån. Och det är också en av anledningarna till att man har en högre räntesats ofta på topplånet än på bottenlånet, eftersom borgenären ju tar en högre risk med topplånet, eftersom man inte har samma förmånsrätt som de som är borgenärer för bottenlånet. Om man gör amorteringar som minskar skulden, så uppstår ett form av överhypotek. För man har ju pantbrev på ett högre belopp än vad skulden är. Och den här mellanskillnaden då, det kallar man för ett överhypotek. Som man kan använda igen. Om man exempelvis vill renovera någonting på fastigheten, så kan man ju använda det här utrymmet, det här överhypoteket, och belåna upp lite mer och på så sätt få loss kapital till att genomföra en renovering exempelvis. Man ska ju dock tänka på att det är bra att amortera, att inte ha sin fastighet belånad till max. Har man fastigheten belånad till ett högt värde eller till en hög summa, alltså en hög andel av fastighetens marknadsvärde, så är man ju mer känslig för en förändring av priserna på fastigheter. Skulle priserna på fastigheter gå ner av någon orsak, en lågkonjunktur där människor förlorar jobb och så här, eller risken för en lågkonjunktur exempelvis. Nu kommer vi in på samhällsekonomi som ni får lära er om i en annan kurs. Men sådana faktorer kan ju driva på ett mer försiktigt agerande på bostadsmarknaden, och det sänker priserna på fastigheter. Och har man då belånat sin fastighet till ett högt pris och tvingas, eller till en hög nivå liksom, och tvingas sälja till en lägre, att man inte får lika mycket pengar för det, för då kvarstår ju en skuld och man har inte längre någon säkerhet som man kan sälja. Och det är ju inte så positivt. Man kan också säga att inteckningarna, de tillhör fastigheten såväl som pantbreven och ett eventuellt överhypotek i det här läget faktiskt också. Tillhör fastigheten och övergår till en eventuellt ny fastighetsägare. Där kan man säga då att det var det jag menade där innan med att om det finns pantbrev redan på 1 miljon och jag köper den för 2 miljoner, så får jag liksom ta de där pantbreven som redan finns. Så då behöver jag inte betala den där stämpelskatten för den där som redan finns, utan bara för de nya pantbreven som ska tecknas. Men också själva inteckningen faktiskt tillhör fastigheten. Så själva lånet egentligen skulle man ju kunna säga. Och det får ju den konsekvensen att om man köper en belånad fastighet så kan banken när som helst komma och realisera panten, alltså sälja fastigheten. Om den ursprungliga då gäldenären inte betalar sina skulder. Och det här vill man ju inte som fastighetsägare. Så då, det man gör då, det är en likviditetsavräkning vid fastighetsaffären. Att om det finns kvar inteckningar i fastigheten så ska man dra av värdet av de här inteckningarna på köpeskillingen. Om då säljaren inte är tillräckligt tydlig med detta, vad det finns för inteckningar och sådär, och säljer trots att det finns belåningar på fastigheten, utan att man gör någon avräkning för detta, ja då kan det räknas som ett rättsligt fel. Det här har vi pratat om i den separata lektionen om fastighetsrätt. Så det får ni lära er mer om där. Som sagt var, pant i fast egendom, förhållandevis krångligt, men viktigt instrument för samhällsekonomin och för oss som privatperson givetvis, för det är sällan vi kan betala kontant så mycket pengar som behövs när man köper en fastighet. Och då är det viktigt att banken
eller bolåneinstitutet har en bra säkerhet också. Annars får ju vi som konsumenter sämre villkor. För om banken, bolåneinstitutet, tar en stor risk så vill de också ha mycket pengar för det.